Nicky Kling, seger mot Smederna ikväll med 60-30. Och du imponerade redan från start. Vad säger de kvällen? Ja, det var bra kväll. De är ju väldigt vindklippta här. Det är av de stora siffrorna. Men sen samtidigt tycker jag att de förarna de har är kapabla att ta mer poäng än så. Men lite skit att vi inte fick tag i den där bonusen ändå. När det ändå är så nära så känns det som att det hade nog kunnat gått. Din egen kväll då? Du och Hampel kom ut som kanonkulor. Ja, nej, det funkar bra. Jag har känt att det var liksom lite på gång att man kanske kan få med sig ett par poäng till och sådär. Och liksom var liksom taggad och... Ja, idag var väl där tog man de där 1-2 extra poängen liksom och försöka bygga vidare från det. Men han startade väldigt bra, Hampus, och jag kom med från bana 3 där.